Tjenare och välkomna in till Pammel Party ihop med John, Akka, Li, Adam, det stämmer sagt, och mig själv. Tjenare! Hallå. Hej dig själv. Hej. Hej mig själv i framtiden. Det är dåligt. Åh, vad dåligt. Jag fick en 7. Jag fick 3. Oj, den här ser cool. Oj, jävlar. Vad, den är borta i hörnet. Men vad fan gör den där? Och där har vi weapon. Japp. Oj, vad de flyter. Ja, fast weapon-grejen flöt inte. Okej, då sätter vi igång. John är orange, Shakali är rosa, Dande är ljusblå, Stamsite är grön och jag är mörkblå. Ja, och om ni glömmer av det så kan ni alltid se det på vänster sida. Yes, där har ni scoreboard så hela skiten. Vart? Du följer ju den gula om du vill komma till lådan. Mm. Oh, det är ju simpel. Äggplant. Jag tänkte bara vilka som inte kunde döda mig. Jaha. Jäklar vad mörk den här banan var alltså. Ja, det är väldigt juligt och det är en vinternatt och allting. Jag tyckte så. Den här banan lät mysig och det är därför jag valde den, inte för att det var... Fast den är mysig, det är mycket lampor och sånt. Mm-hmm. Mm. Jo, men vi kan ju inte se oss själva i startrutan liksom. Det är... Nej, jag ska sätta och jag ska kolla om jag kan... Och det är din tur nu, Toffe. Ja, det är kan du knappt se. Haha. 3. Och jag får ett paket. Mm-hmm. Det är som julafton. Ja, du fick ett paket. Alltså, du fick ett paket på paketrutan i på julafton. Julafton. Graphics, kan vi dra upp gamla? Jag vill ha paket. Jag vill också ha paket, Toffe. Paket. Tack, tomten. Du fick en boxningshandske. Den kan bli farlig när jag... Kasta ut vattnet i munnen. Jäklar, vilket paket man kommer få nästa runda. Ja, men alltså, tomten brukar inte ge ut mordvapen på julafton liksom. Ja, just det. Den boxningshandsken dör ju. Ja, exakt. Det är insatt. Nej. Åh, oh, det är race. Alla är redo förut att du var till lap. Men inte den här. Inte den här. Race. Ja. Jag har dåliga minnen. Okej, jag ligger först. Okej, jag dog. One minute of fame. Okej, jag dog igen. Hej, Toffe. Jävla Marcus, sluta också fort. Slutar du också jävla fort? Åh, mina racingrötter sätter spår. Oh, jäklar vad nära jag var. Jävlar vad nära jag var där. Oh, jag hatar den här chikanen längst till vänster. Den är asläskig, den. Chikanen. Chikanen. Det är ett ord som vi icke-racare. Vad är chikanen? Chikan, det är som ett S. När det blir så här konstigt S-igt. Va? Chedikan? Nej. Fan vad du har bra kurvor, Toffe. Alltså jag har aldrig kört så dåligt i mitt liv. Jag har tvåa! Jag gillar mera åka bil alltså. Ah. Toffe har så jävla fina kurvor. Åh, oh, tack så mycket. Jag har jobbat på mina kurvor. Och raketen! Jag fick inte ens se vad man fick göra i början för jag råkade bli ready och jag hade inte sett det här tidigare. Jag verkar att ni har kört den. Ja, okej. Ja, vi fick den förra matchen. Åh nej, vi kommer dö. Kanske. Vem är den blåa som inte slår? Alltså du är Toffe. Va? Varför använder du inte raketen? Varför använder du inte raketen? Nej, men jag hade ju raketen. Fy fan. Ta på alla. Lid. Så jävla elak. Nej. Nu jävlar kör vi. Det är då för fan. Alltså varför tog jag inte raketen? Jag har ingen aning. Nej, inte jag heller. Jag vill alltså, ha du hade träffat 3 personer med den. Ja visst. Det hade ju varit så jävla kul ju. Mm. Nu fick jag träffa 3 personer med mina biner. Så att... Nej, hade du träffat 4 personer? Eller nej, alltså, okay. Nej, 3. Det beror på hur du räknas första rutan. Nej, det är sant. Nej. Fast nu samlar jag ju ihop er till en liten klump så kan jag ta er på nästa runda. Fast vi är ju inte en klump efter nästa runda. Det kanske vi är. Nu är alla borta redan. Nej, den här klumpen. Ja, men ni kanske står på rad liksom. Mm. Jo, vi lär jag stå tänker på det är smart att sprida ut oss. Ja, jag skulle aldrig ha sagt någonting. Du har inget. Jag hade inget item, okej. Okay. Jag ville slå ihjäl Toffe, men alltså... Oh, du slog långt också. Ja, nu springer vi här. Slå inte så långt. Kan du komma hela vägen? Nej, det var en liten grej i Simoys där. Men långt? Nej, men hallå? Hallå, hallå.
Men om Toffe vinner den här, då har han många. Åh, oh, det är kanonerna som skjuter och vi ska bara överleva. Bara undvika. Undvika kanoner. Det är sånt jag gör till vardags. Ja, det är så. Ja. Åh, det är kanon. Nej! Vad hände? Jag sprang rakt in i en boll. Åh nej, ja. Kan man hoppa? Nej. Nej, nej. Nej, okej. Jäklar. Fan! Missa på första. Så jäkla usel. Jag kommer i alla fall inte sist. Jag är nöjd. Jag är stolt över mig själv. Åh, jävlar. Oh. Skjuts det fort. Fan. Åh, oh, oh, där försvann John. Åh! Oh. Nej, nu har det typ lättare. Nej! Åh, rakt in i facet! Åh, fan. Jag fick en kaktus, yes! Åh, du kan skydda dig från Toffe. Kaktus, yes! Kaktus, yes. Ja, jag är... chansar. Vad blir det? En teleport! Han fick den! Wow! Du lurar in oss i pyramiden och sen så... Ja. Jaha. Fy fan. Vart är nya lådan då? Jag vet inte vart det går dock. Ha, första pokalen utdelad. Jajamän. Mm-hmm. Och den är svindelad på sidan. Oh. Sydpolen. Damn. Mm. Vart går jag nu? Jaha. Va? Ja, teleportera ut. Ja, det är i slutet av mejsen. Du byter inte, du teleporteras till början när du misslyckas. Förstår ni? Okej. Okay. Så när det inte finns en väg kvar, då teleporteras du iväg. Mm. Jag ska bli en kaktus. Jag är så jävla bra. Kaktus. Mitt i vintern. Jag är en kaktus. Så missplacerad. Mitt i vintern. Den där kaktusen kommer alltså bli frysskadad liksom allting. Jag tänker bara på kaktusens hälsa liksom och välmående i det här samhället. Jag tänker om den fryser. Mm. Jag har ju kan spränga. Jag har du. Du kan spränga mig, jag är en kaktus. Jag kommer inte ta någon damage. Ska du inte spränga någon? Jo, du sprängde båda. Oh, okay. Jag tänkte bara spränga så att jag inte varit sprängd, men du gadde dö din egna, tror jag. Så kan inte. Jaha. Nej, det var lite. Jäklar vad långt fram ni är nu. Ja, men om du har en raket så kommer du lika långt fram. Ja, så... jag kommer plocka tre pers på vägen, hoppas jag. Nej, ingen. Det kommer jag väl. Oh, yeah. Nej, den kommer gå rätt över där. Den kommer svänga i det här korset. Va? Nej, du kommer inte ta någon. Du når inte fram med din raket. Tror inte? Nej. Åh, du din raket når 10 steg. Ja, Matilda låg 9 steg framför dig. Ah. Mm. Den räcker inte. Men jag sa att det kommer i kapp. Exakt. Så. Varför tar du inte lådan istället? Då tar du kapp hela vägen. Den kan vara bra att ha late game. Jaha. Nej, den svängde faktiskt där. Ja, för den tar snabbaste vägen till lådan, ja. Ja, exakt. Mm. Ja. Mm. Och 9! Jävlar, okej. Okej, det kanske var värt det då. Nej, du. Åh, blir det på. Fast vad händer? Den ändrar! Den ändrar! Ja, det är bra, tror jag. Jag vet inte. Okej, hopp i skutt. Men det var parkour race, typ. Ja, typ om man ska vara först. Ja, okej. Absolut. Det här är ju inte min kopp av te. Jag har kört många obby-lobbys. Ja, obby-lobbys här alltså. Det är pannan spånar sämst. Ja. Oh. Det verkar inte spela så stor roll. Åh, det gick! Nej, och så missade jag den! Kan man få köra igen? Ja, jag tror det är tills någon vinner. Ja, men vad fan! Jag är helt själv bak. Nej! Jag vet inte svårt. Nej! Man. Nej! Ja, fast det var checkpoint. Nej, men vad fan! Åh. Det var svårt att springa neråt. Åh nej. Ja, jo. Ja, nej. Och sen här. Jag kör sig. Nej, du går då samma fan. Oj.
Nej! Fan. Ni håller på massa kul där fram. Ja, vi har skitkul. Jävla roligt det. Är svårt dock. Jävla roligt. Åh, nej. Oh, jag springer på Öland. Öland? Ja, det såg ut som Öland. Oh, jag är... Men jag är i mål. Ja då. Långt här är jag kvar. Åh, hej. Oh, hej, hästen. Hej. Där har vi den. Ja. Oh, du bara hängde på kanten ju. Jävlar. Ja, jag kom ju sist ändå, tydligen. Hur fan kom Toffe i kapp? Ja, jag hade tur, tror jag. Vem vet? Oh, vilken jäkla. Alltså. Kanske satt på en raket? Nej. Ja, du får bara ett slut så du måste gå in. Ja. Adam day! Ja, det är väl bara följa spriten, eller? Ja, jo. Ja, jag vet inte vad jag landar på. Åh, oh, en shotgun! Uh-oh. Inte illa. Marcus är på fel... Ja, alltså, jag är också på fel track, alltså. Mm. Du på men jag undrar om jag kan... Wallhacks! Nej, det gjorde inte det! John blockade! Oj, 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 det där höll på att bli läskigt. Ja. Vi lever i farliga tider, alltså. Portal. Boxningshandskörd. Men det går nära nu, men tar den inte. Mm. Tar den inte, Toffe. Två! Vad har vi då? Paket. Paket, vad gör du kan ta den hela vägen. The good or bad. Ja, det är fan värt att köra på den. Den är bra. Va? Portal. Nej, vad? Då fick du turen. Oh. Fan. Once in a lifetime. Oh. Det betyder att raketen du körde på den gången slösade du som fan. Ja. Ja, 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 men ja. Jag tycker att vi inte hade haft samma tur. Det nej, det. Nej, det är sant. Det är sant. Allting nu spelade in i Toffes händer. Nummer uno. Åh nej. Nu, eller vänta, kan jag göra typ en... Du är på rätt väg. Jag måste kunna vända i korset här. Och jag får vapen! Oh, du får jag får vapen också! Och någon jävla... det är en instakill. Ja, det är en instakill-vapen. Mm. Nej, han kan inte gå upp där. Nej, han kan inte gå upp där. Nej, åh, jag måste gå hela vägen hit till röda battanstråket. Vi är faktiskt närmare. Hmm. Ja. Fan vad du står i hörn. Okej. Aha. Va? Han stod på andra sidan. Så han stod på samma ruta som Marcus gjorde. Men han stod på andra sidan väggen. What? Ja, ja. Så han tog inte min attack. Det där är ju väldigt wallhacks. Ja, jo. Jag har fortfarande inga på saker. Då går vi. Då går vi. Jag hoppas inte du dör. Du fick ett paket. Och du dog helt också. Jag stendog. Ja. Ja. Då är vi här borta. Minigame. Och vi ska bära produkter över. Och lägga dem i våra egna saker. Ja, okej. Det är Frogger typ. Ja, och desto mer man bär, desto långsammare går man. Ja. Åh, nej. Fan. Åh. Åh, jävlar, vad seg man vart. Åh, lastbil! Ja, vi är bankrånare. Okej, jag förstår. Åh, nej! Åh, okej, man gick inte ens in i bilen. Åh, shit, någon. Åh, lastbil! Och truck! Det är väldigt mycket grejer här, alltså. Åh, oh, jävlar! Undrar om de är olika mycket värde de här. Någon tog Oh, jävla tajt var. Jag tog en trea. Ja, jo. Men är guldtackorna värda mer än kronorna liksom? Jag har ingen eller aning. Sedlarna liksom. Tack så jävel! Nej, det var en sport. Ja, oh, det är mitt. Åh, nej. Men du, man tappar ju inte någonting när man dör, eller? Jo, man tappar en, gör man. Och man kan ta max 3. Ja, okej, I see. Och ser ni mig där uppe?
Yeah! Etta med Marcus! Åh, var du nära, Matilda? Jag kom femma på grund av att jag var en meter ifrån papperskorgen. Det var inte alls att jag ställde mig framför dig och blockade. Åh, jävlar! Lite där. Mig? Ja. Jag låg sist! Jag blockade. Ja, jag blockade dig en hel del. Wow, alltså. Nej, jag blev blockad av ett bord också. Så jag hamnade bakom hon ett bord. Död. Hon är död. Mm. Hon är redan. Hon är redan död, Marcus. Du kan inte göra något. Hon är redan död. Nej. Hon är död och jag kan vi lägga Åh nej. Ja, det var jag så kul faktiskt. Okay. Var det approved av Matilda? Ja, det var Matilda approved. Payback is a bitch. Instakarma, fy fan vad roligt. Ja, tyvärr så var han inte insta-död dock. Nej, men jag dog inte heller. Så där ja. Aj. Och så snodde han den nycklar som jag dog med. Japp. Herregud alltså. Det här börjar likna mitt förra game ju. Eller jag menar, no spoilers, men... Favorit i repris. Har ni inte sett det gamet? Gå tillbaka ett avsnitt och kolla. Eller två. Mm-hmm. Så, Keys. Köpa. Nu är det kaffestuva. Ja, och jag ska kolla lite på kartan. För jag har glömt bort vart den där jäkla boxen är någonstans. Var? Uppe till vänster. Står till är den här uppe? Ja. Där uppe är den. Ja. Yes. Så du måste gå runt hela vägen. Kan jag använda något sånt här kul? Har ingenting. Jo, jag har ju du den. Du kan döda någon. Fast det är inte värt det nu. Fast jag har jättedåligt med cash. Ja, det är... Vart har vi här? Där har vi han. Du döda mig. Ja, du ligger ju först. Snällt. Ja, men Marcus kom på väldigt mycket pengar när han går förbi där. Borde ju döda den som var närmast dig, så du bara kunde få pengarna. Alltså nycklarna. De droppar ju 30 nycklar. Där sa du någonting som jag borde ha tänkt på lite tidigare. Jag tyckte att du gjorde precis rätt val, Toffe. Jag gillar det valet du tog. 9. Jag är fan expert på slå högt. Ja. Nu kan du ta upp lite nycklar på vägen. Ja, kaching. Men du tar lite skada också. Och så tar jag nycklarna här. Nej, men vad fan. Ni bara delar på nycklarna. Jag tog upp 3 nycklar, för jag fick skada. Och så tog jag upp dina 3 nycklar. Fan, vad dåligt. Fan. Nu är det dags. Vi bara tjuvar allihopa, alltså bara rånar. Ja, labyrinten igen alltså. Ja. Minigame. Nej, det var slut. Det var sista rundan. Nej, midgame. Nej, midgame award. Ja, midgame. Åh, kär, vad rädd jag var att det var slut. Ja, det här är ju en ny grej som vi har lagt till. Ja, vi har lagt till lite regler. Most keys lost. Det är Matilda. Matilda! Välkommen till mitt land där vi förlorar nycklar. Okej. Måste jag och Matilda. Nej, Adam! Det var bara för jag sköt på dig! För att du... Ja, du exakt. Vafan! Så du gav han en portal? Eller, en pokal? Du gav en pokal, en grail. Okej, det är bomb... Okej, det är bomben. Hot potato. Hot potato. Är det bara en bana eller finns det flera? Den banan som är där är ju en annan än den vi brukar. Ja, jo, exakt. Ja. Är du redo, John? Jag är redo. Fick den. Okej. Okay. Men alltså... Nej! Nej! Varsågod. Det där jäklar. Nej! Era jäklar alltså. Håll den där nu. Den är god. Nej, jag vill fan inte hålla den! Den är jättegod! Alltså, det här är inte okej. Nej, nu har jag den! Varför är den här banan så jäkla svår att fånga folk på? Jag vet inte, Ja, de står ju bara och gömmer sig i hörnen här, vad fan? De är här framme! Jävla chickens alltså! Vart är Marcus någonstans? Marcus står här! Han står under det här! Han är under... Ja, men dude alltså!
Slå han, han är ju där under. Nej! Nej, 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 nej! Ta Marcus då! Är han här var under? Var du Marcus? Han är nog där. Ja, är han där? Nej. Han är inte där! Han är inte där! Nej, men jag ser han står någonstans! Nej, men han står ju ner i, uppe i hörnet ju! Är han uppe i hörnet? Mellan trapporna, väl? Där är han! Nej, vad fan är det på, väl? Vilken jäkel alltså. Jävla sneak move alltså. Nej, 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 nej. Precis innan. Yes! Yes, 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 yes. Nej! Oh, nej, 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 nej. Vad står det på den? Vad står det på den? 10 sekunder. Kom igen! Nej! Ja! Ja! Låt mig vara! Har han tid, har han tid, har han tid! Nej! Nej! Det var ju precis! Jag bara stod gömd i det här. Genom här, du skötte hela matchen. Jag bara såg inte, det är jävla taktik. Jag trodde du var död först. Det var så jävla bra när du bara, han är under bron! Och så fick du paket som du fick. Det var så mycket. Jag har så mycket grejer, jag måste nästan använda det. Fast slösa en tur också. Nej, jag ska inte använda det. Ja, om du har tur så gör du inte det. Jag hade sämst tur. Och slå till mig. Nej, okej. Okay. På sån här key. Jag har jättelite liv också. Fan. Kan jag göra något? Kaktus? Du borde aktivera en kaktus, för du har 5 liv. Precis. Då har du en kaktus, ja. Vad majestätiskt det var. Åh, nej. Åh, så gav du nycklar. Fan, till mig igen. Jag har bara 14 nycklar kvar. Ge bara nycklar till mig. 70 nycklar har jag. Åh, nej. Va? Åh. Den. Hon får välja minigame. Nej, det är inte jag. Det är jag. Fortfarande Adam. Så confusing. Ja, det är jag. Jag är glassnubben. Du är ju en panda, det är därför jag tänker så. Nej, ja, men jag pandasnubben är asfur. Ja, och jag har ju trott att du har varit Matilda varje gång vi kör. Jaha. Nej, men nu får du fan ge det. Alltså, det här sniper. Tycker jag inte är okej. Okay. Straight in the heart. Och han lever dock, han lever dock. Ja. Nej. Det gjorde inte så mycket skada. Han var 3 kvar. Men, Karma. Det är alltid lika kul alltså. Åh, hej grabbar, jag är här i labyrinten. Igen? Labyrinten? Vänta, har jag någonting? Nej. Varje gång är det alltid nu? Så. Nej. God! Jag är rosa. Det här är Tetris. Jag älskar den här. Ja, den åker fram och tillbaka och så ska du släppa den rätt timing för att bygga så högt torn som möjligt. Ja, det ska vara så högt som möjligt. Ja. Ja, mm. Piss your boxes in a pile, okej. Okej, okej, okej. Åh, jag är ensam på övervåningen. Det är mer utzoomat nu. Nej. Nej, fan också. Nej, fan också. Går de olika fort sen, eller? Ja! Ja, det går fortare och fortare. Det går väldigt snabbt. Nej! Nej! Åh, nej! Åh, nej! Åh, nej. Åh, nej. Nej. Åh, nej! Åh, nej! Åh, ja! Åh, nej! Nej. Åh, nej! Nej, det var sån här! Åh, ja! Ja, men jävlar! Det är helt omöjligt. Åh, nej. Den är svår. Där har vi. Nej. Där har vi den. Okej, nej, det var en till. Åh, jag har den. Kom igen. Oh, nej, det var ytterligare en till. Kom igen. Nej. Vad fan? Åh, nej, jag hade 2 stycken. Jävlar. Där har vi den. Hela vägen upp till topp. Ja, jo. Jag hade en som bara en det är verkligen den här jäkla oturen alltså. Eller jag, jag trodde jag var klar flera gånger, men det var ju typ så här 5 våningar kvar liksom. Åh, raketen. Kommer den döda första? Nej. Det gjorde den. Nej, det gjorde den inte. Nej, det gjorde den inte. Nej, den gjorde inte det. Det är bra att veta. 3. Nej, 10 från. Åh, Keys. Okej. Okay. Fan vad gud.
låg jag ändå och skräpa. Klagade du förra gången du fick den? Nej, jag trodde jag skulle dö på en sån. Nej. Nej, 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 nej. Du skulle bara våga. Åh, vad gör det? Kiss. Åh. Jag har så jävla dåligt med keys. Adam vet ju att det, han får en reward för att collecta keys men inte för att vinna minigames. Mm. Och det här är varför han röstade på keys istället för att vinna minigames. Jag gäller lika bra på båda, eller? Vilken liten jäkel alltså. Jag gäller lika bra på att skaffa keys som jag är på minigamesen. Det får vi snart se när rundan är slut. Ja, exakt. Ja. Eller inte. Or not. Aha. Jag är bara så himla dålig på att skaffa keys. Jag förstår inte hur ni gör det, grabbar. Alltså. Nej, jag känner lite samma. Det gäller att inte dö bara. Och vinna minigames. Jag gör båda och. Nej, jag menar förlorar och... Toffer dog helt det. Toffer dog, ja. Hazard. Ja, men okej, då hoppas jag på att den nya kistan kommer här i krokarna. Mm. Jag har inga pengar, jag har fan inga nycklar att låsa upp skiten med. No keys. Ofta kistan behöver 40 nycklar. Alltså hur många lås finns det på den? Ja, 40 obviously, men... det är bara ett lås, men du behöver testa 40 nycklar för att hitta den. För att åtminstone en ska fungera. Åh, ja. Oh, den här, oh, den här. Den är svår. Vänta, ska vi ska upp eller hur, så undviker vi skit. Ja, och man kan hoppa. Ja. Och det är, om man dör så dör man inte för allt, utan det är den som kommer högst upp på tiden. Yes. Efter tiden slut, ja. Och den här trafiken här är inte jättefin. Det är typ New York detta. Ja, jo, verkligen. Ja, wow. Där kom den. Nej. Har inte San Francisco sådana här monsterbackar i stan? Jo. San Francisco. Åh, det kommer jävlar. Wow. Man, det är svårt. Och pansarvagnar och grejer. Nej! Vad är det här? Ja, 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 ja. Nej! Ja, oh, så man börjar längst ner varje gång. Det är bara att man ska ta sig så högt. Ja, precis. Ja, okej, I see. Så man har flera försök. Alltså, den här trafiken, alltså. Åh, någon har kommit. Det är John, han är så jävla högt upp. Mm. Ja, men... Nej, så kommer en hel pansarvagn på mig! Nej, taxi, jävlar! Förbannat. Alltså, jag kan inte ta mitt förra rekord. Ja, det går inte. Det är svårt. Nej. Jan har den här alltså. Tiden är slut. Då hoppas det. Precis innan polisbilen skulle ta mig. Nej, det där var svårt. Kom inte sist! Jävla Jan. Alltså, du ser så god ut, Matilda. Man vill ju bara ta en tugga av dig liksom. Ja, det är väl det som är mitt problem här. Alla tar en tugga av mig liksom. Och då finns det inte mycket av mig kvar. Det är så jag känner varje då. Ja. För att du är ett yummy, snack. Yummy, yummy. It feels good in my tummy. Oh. Oh, han använder paketet. Man droppar kaktusen. Ja, han använder någonting. Oh, du förlorar din röst i samhället. Det är inte kul. Du försvann. Nej. Men Adam har alla andra får ju bra saker från dem, men inte jag. Alltså, det här är inte okej. Du ser till och med getingarna vill du käka upp det. Det är gott liksom. Det är som sockervadd på något vis. Så kommer du att sno mina nycklar. Alltså. Ja, exakt. Och sen får någon av dem. Jag vet inte vem det var som fick dem. Det var John. John har så otroligt mycket nycklar. Och Marcus också. Marcus har ju hur mycket som helst också. Men de har inga pokaler. Så... Nej, fast han lär få en nu. Nej, han kommer inte fram. Nej, han missade ett steg. Men jag healar. Om någon får en portal nu. Om någon får en portal nu. Jag tror, jag har ingenting. Har jag några items? Nej. Fan. Ja, då kör vi. 4. Åh, jag kommer dö. Marcus får nycklar. Jag känner på mig nu. Jag kommer... Tack så mycket. Jag har 100 nycklar, mamma. Mamma. Och nej, nu får jag gå ner i den här jädra... Okej. Okay. Oh. Vadå? Nej, inte den här. Den här nu ska vi vinna igen. Ja, John var så jävla duktig. John är så jävla bra sist. Mhm. Alltså knapparna sitter ju fel med. Det är ju ducka upp och hoppa ner. Alltså det är jättekonstigt.
Den var långsam. Jaha. Ehapp. Ni. Vadå, jag är långt bak. Vad fan händer? Åh, åh. Oh shit, jag såg inte vem jag var alltså. Jag missade nu att jag märkte det och då tajmade allting fel. Så jävla panik! Jo, det är... Nej! Ja, du hamnar så långt bak. Nej! Jävlar, John! Alltså, kolla på! Köpta sönder alltså. Han är längst fram också, han har ju mest sikt också, fan. Nej. Men det är så fort man missar en så hamnar man så snett på något sätt. Ja, det blir osynkt, du tappar allting. Mm. Jag skyller på det. Det var därför jag förlorade den matchen också. Men John var fast i en låda, så han hade ju tid att öva. Jag förstår. Ja, han måste använda raketen och sen... Ha otur, John! Ja, jag tror han kommer behöva slå ett slag. Hold two. Han behöver slå mer än tre. Ja, det är... Och så får han en ny fan. Alltså seriöst. Hej då Marcus. Fy fan. Känns det här då? Känns inte bra det. Alltså jag ska ju inte känna mig dålig. Jag är ju bättre än Marcus. Mm. Alltså han har över 100 nycklar. Alltså han har den där. Oh! Alltså fy fan. Det är ett varv kvar då Marcus. Jag måste säga bara en runda kvar så att det är ju kört. Fryser du ihjäl där? Okej. Okay. Ja, det är fryspumpa. Jag har ju en sån, men det gör ju föga nytta just nu alltså. Jaja. Det får bli som det blir. Nej, så snodde den det enda jag hade. Nej. Jaha, jag tror du fick en sån. Du fick en magnet. Fick en till? Ja, fick en till där. Men jag hamnade på en röd. Ja, det spelar ingen roll kanske. Alltså. Jag tror inte man kan förlora paket. Jag vet det här är inte lagligt. Sköter mig i ryggen. Nej, det är inte. Så, du tar alla mina nycklar verkligen. Förut hade jag men du kommer gå tillbaka också. Okej, okay, never mind. Jag är nöjd igen. Då ska vi se. R för show med... Ja, du. Okej, det är ändå en... Har du en låda så är det dags att använda den. Ja, jo, det blir nog det. Så ljus item, låda jävla. Alltså 107 nycklar, det är ju helt insane. Mm. Vad har du för välja bana? Fan. Då kan du välja någon som ser kul ut. Barnbrawl är ju... Du kan ju få award för most won minigames ju. Mm. Bullet Barrel. Nej, den körde vi sist. World Wars, jag är inte bra på den så du får få Motor Murder. Den har inte... Det låter någonting som jag är inte bra på. Var det olika för Marcus? Jag tror det. Ja, för barrage fanns ingenting med. Jaha. Eller vad du sa? Barn barrage. Som är den när man springer. Jaha, och tar den fanns inte för mig. Ja. Konstigt. Okay. Ja, den tar väl random utav dem som finns. Jag har inte ett item alltså. Jag har inte haft ett item på hela gamet. Men nu får du ett item. Nej, det får du inte. Du får keys eller... Mm. Ja, jag tar väl nycklarna. Keys eller död? Keys, key! Nej, hon kunde sätta vad som skulle hända där. Ja, det här såg inte det kul ut. Vi ska bara åka runt och skjuta. Och Och jag tänker direkt på typ så här Ario-spel. Liksom. Okej, okay. Det är väldigt konstigt där det. Ja, du måste ju, du måste ju åka för att kunna vrända på dig. Ja, jo. Varför skjuter du så bra? Jag har power-ups. Åh, du har hämtat power-ups! Åh, det är de här gröna rackarna då. Vad fan? Varför att ni sa det så fick ni en kill? Vad fan är jag nu? Ja, jag är där. Okej, okay. Åh, jävlar, jag tog två stycken. Shit, Toffe, du har tagit alla. Har jag? Det har jag! Jo, det är den som dödade den sist, inte... Åh! Oh. Ah! Så jag fick ingenting av att... Nej, det är skitsvårt. Fast, powerappen är bara uppe en liten stund ju. Ja.
Nej, där gick det åt helvete. Det var toppen. Nej. Nej, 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 jag vägrar. Nej, jag är fast på planen. Jag vägrar. Nej. Ja. Ah! Adam, I will get you there. Ja. Nej. Där har vi dig. Man ska gå på de svaga först. Nej, nej, nej. Jag ska inte ge John poäng. Men mig poäng. Ja! Wow! Nej, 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 låt mig vara. Nej, åh, vad nära det var. Fan, Mark. Oh yeah, jag fick poäng. Oh my god, det här är fan bästa dagen i mitt liv, alltså. Jag kommer inte komma sist. Nej. Alltså, vad fan. Det är skitsvårt. Men alltså, jag tror alltid att jag kan liksom svänga rätt, men man kan ju inte det. Nej. Nej, det där var alltså helt omöjligt nästan. Och en portal. Vänta, det gjorde inget. Nej, jag har inte råd ändå. Och jag kan ta den sista rundan. Ja, det var det också. Mm. Alltså, jag kan använda det. Det där till... var ett hjärnskrynklande spel alltså. Kan jag göra typ så här och sno någons nycklar och få någonting utav det? Det finns ingen som har nycklar på brädet. Nej, men ja, jag får bara använda en. Ja. Ja, skitsamma. Vi bara tar den då. Då har vi använt den. Är du seriös? Okej, du använder den inte. Nej, nej, nej. Ja, oh, men då är det bra att använda den bara. Nej, jag förstod inte varför. Det var bara elakt. jag förstod inte varför han skulle använda den. Didn't do it. För att använda den på sista rundan, det är kul. Ja, då får man ju inte ens gå. Har ingen chans att få nycklar på något sätt. Nej, precis. Men där ska du sno nycklar. Mm. Ja. Det är många. Oh, jag har 137 nycklar. Mm. Du har en svår kista att öppna. Inga pokaler. Respawnar den här weapon stash. Ja, där är den. Där är den, precis bredvid mig. Mm. Nej. Nej. Om man får ta sina sista vapen liksom. Ja. Inte okej. Så snor du mina nycklar också efter det. Ja. Ja, absolut. Man ska aldrig vara framför Adam alltså, i det här spelet. Det är aldrig bra. Sluta bara. Nej, jag skulle tagit blod. Det skulle du gjort, ja. Mm, för du är fortfarande nära världen. Oh, ja, då, jag skulle definitivt tagit blod. Georgia, your items. Kan heala eller dö? Ja. Ja, undrar vad jag tar. Jag gissar för dör. Mm. Ja, det är de sista Pamela Wordsen här. Ja, du. Nu kan det allting sättas på spel, alltså. Mm-hmm. Jag har ingen koll på hur bra det har gått för folk. Nej, inte jag heller. Nej, jag har ingen koll. Damage dealt. Ja, men det känns ju som det. Fan, jag var grön hästjävel alltid. Grön hästjävel, är vi glada sen. Ja, vem kan det här vara då? Åh, det var en delande. What? Jävlar. Ofta. Det är ganska sjukt. Ja. Men är James lost? Åh, det fan, det är jag. Det är jag! Yay! Jag! Okej. Okay. Jag är faktiskt lite nyfiken nu för att jag är inte säker på det. Jag är inte säker på det heller. Adam! Adam! Vem kommer? Ja, jag är med och undrar vem som kommer tvåa. Ja, jag med. Ja, jag tror inte jag kom tvåa den här gången. Är det Marcus? Nej, det är jag. Jo, det var Marcus. Nej, det var Marcus. Och jag fick sitta i fängelse, vad fan! Ja. Ja, vi måste kolla stats. Du hade ju så många nycklar, Marcus. Ja, exakt. Det var det som drog upp. Ja, just det. Så du hade två pokaler innan. Jäkla, du Adam, du ska fan på. Alltså, ja, du slog ner honom. Hur fan gjorde du det? Men man kan gå runt och slåss. Nej, jag kan inte gå runt. Jo, du kan inte gå runt i tävlar. Nu, okej. Du ska fan få den lilla skitbratt du gjorde. Försök bara.
Men vänta, vi breakar ut Toffe då. Ja, hjälp mig ut. Fängelse. Jag tar slog ner mig. Alltså du kan inte spöa mig, jag ska ut här. Hur lägger ta ut det? Slå på man kan gå ut här bakom eller? Nej. Nej. Jag vet inte. Okej, vi gratulerar Damde till vinsten. Tack till alla som var med och tittade på det här avsnittet. Tycker ni att det är kul med det här, så glöm inte att skriva en kommentar och trycka tummen upp. Länkarna finns också i beskrivningen till alla som varit med i det här avsnittet. Gå in och klicka på dem, prenumerera och titta vad de har för någonting att erbjuda. Det är bra skit alltså. Tack så mycket till alla som har tittat som sagt. Ha det bra, så syns vi i nästa avsnitt. Hejdå! Hejdå! Vi har inte alls påstått ner varandra, absolut inte. Klaus! Så många kroppar på marken alltså.